Hej på er och välkomna till en ny video. Jag har precis ätit frukost, öppnat upp alla fönstren för att det är så himla varmt i lägenheten. Men ni ska få hänga med idag och jag ska börja med att ta hand om disken. Jag har en diskmaskin som är klar som jag ska lägga in allting i skåp och sådär. Och så ska jag starta en ny diskmaskin. Så jag ska ta och leta upp någon podd eller så som jag kan lyssna på. Och Carl han är nu... Oj. Carl han är nu iväg för att han ska ta vaccin, första dosen. Så det är ju skitspännande, verkligen. Nu ska vi se här. Vad ska jag lyssna på? Ja, så att då har ju vi båda snart första dosen, så det är skitkul. Men ja, jag tycker vi tar och sätter igång med det här och får det här gjort. Fick inte plats, men ja, nu har vi en full diskgång i alla fall. I morse kom min granne Thea förbi med lite blomjord, eller vad det nu heter. Jag kan ingenting sånt här. Men jag ska ta nämligen och plantera om några växter. Jag har tre riktiga här och sen så har jag min solros på balkongen. Men jag ska ta och sätt över de här blommorna, eller den här blomman i alla fall, i en större så att den kan växa mer. Så får jag köpa någon ny sån här. Och så tänkte jag att den här ska få i här, så den kan växa till sig mer. Jag har ingen aning hur man gör det här, så det blir ju spännande. Kanske att jag måste ta bort allt som är dött på den här, eller jag vet inte hur det funkar. Skitsamma, vi provar. Vinflaska som, alltså ni ser, den är ju hur fin som helst. Så jag ska ha den här som en inredningsdetalj. Så ska jag försöka sätta i det här ljuset här. Så jag kanske måste skära lite med en kniv. Jo men titta, cute. Kinda cute. Nu ska jag ta och plocka i ordning lite bland mitt smink. För jag stökade ner där en aning igår. Här. This mess. Så jag ska helt enkelt ta och unmess it. Satte på mig lite fransar, för jag tycker det är så härligt att på sommaren slippa liksom typ lägga mascara för att få lite svartare fransar och så. Det här är bara perfekt. Så kan man gå och sminka ändå. Jag ska ta, för jag köpte en sån här för att hänga upp tavlor. Så jag ska ta och hänga upp en tavla på toaletten, för jag hade en annan typ sån här upphängare som var typ från Jysk. Men den var inte alls bra, så att den trillade ner hela tiden. Så nu köpte jag en rejäl himla. Så det ska vi göra. Det är den här tavlan som tidigare hängde på väggen där, men den syntes ju inte. Så då ska jag hänga den här.
här löser jag. För jag, just de här använder jag i min grannes lägenhet. Så nu vet jag i alla fall hur man gör. För att vi hängde upp tavlor hos henne. Jag ser lite snett ut. Ja. Det får vara. Egentligen borde man nog vänta, men jag är så otålig. Jag vill bara upp med den. Sådär då. Snyggt! Vad gulligt! Oh. Cute. Nu är det lite starkt här. Vi har ju faktiskt några andra tavlor att hänga upp i sovrummet. Alltså, jag fattar inte varför vi inte har gjort det än. Det hände ju faktiskt skitmycket grejer här i lägenheten. För att det var vissa möbler som jag var lite missnöjd med. Taklampor. För att alltså, taklampor, det är typ ett av de svåraste grejerna. För att det finns inga snygga taklampor. Och det är verkligen så att när man flyttar och försöker hitta sin stil, vad gillar man, så får man prova lite. Och nu känner jag att nu är jag på rätt spår. Så nu ska jag visa er lite nytt här. Först ett nytt sånt här bord. Look how pretty. Look, look, look. Så det här blir så mycket bättre. För det är faktiskt 20 cm längre. För jag tyckte att det andra var alldeles för kort. Så att nu känner jag att den, jag vet, det ser mycket bättre ut nu. Att det passar till väggen, att den är längre helt enkelt. Och den är ju då genomskinlig med den här mässingguld, eller om man ser ramen. Och sen här har vi bytt lampa till den här. Alltså den är så fin! Så det är massa sån här bollar, eller vad ska jag säga, glasgrejer i olika färger. Alltså hur gulligt. Och sen idag så kommer ett nytt soffbord. Och det är faktiskt exakt samma soffbord från Ellos. Fast det är i guld och genomskinligt glas som det här. För att det vi har nu, det är ju tonat svart. Jag gillar ju själva bordet. Alltså det är vi jättenöjda med. Det passar till soffan och katterna älskar. Kasper speciellt älskar det här bordet att ligga på och så. Och det är snyggt. Men jag vill ha det så ljust som möjligt i lägenheten liksom. Så då, ja, samma bord fast annan färg. Nej, så att vi väntar på soffbord, det är därför vi inte går ut. Alltså det är 28 grader men vi kan inte riktigt lämna lägenheten förrän så att det har kommit. Ja, men jag är faktiskt jättenöjd med hur det blir. Nej men just, jag glömde ju en lampa. Hallå. Den här. Alltså jag får skjuta en marshmallow typ. Jag ska ställa mig här. Kolla. Den är ljusrosa. Alltså, how pretty. Alltså den är så söt. Och i sovrummet så har vi en sån liknande. Fast det är vit som jag köpte på Ullared. How nice. Ja nej, men alltså kolla. Nu är det ju jättestökigt här. Men alltså kolla vad bra det blev med de lamporna. Så kom jag ju på igår kväll den briljanta idén. För att vi har ju ett vitrinskåp här. Jag kom på att jag kan måla det. Att jag köper en metallfärg. För att spegeln som är ute i hallen, den blå, den har jag ju målat med en metallfärg. Så jag ska nog inte ta och göra det på det här skåpet också. Så vi får se vad det blir för färg. Och här bak så står just nu det andra avlastningsbordet som vi hade. Det står bara här. Temporärt. Men jag kom på att man hade kunnat ställa det här längs. Så man kan typ ha lite förvaring med, jag vet inte, ljus, tändare till när man sitter här ute på balkongen. Klockan är nu runt 2 och vi beställde mat från en pop-up som är här på sommaren. Där de har hamburgare, pizza, sallad och sådär. Supergott är det. Och igår så åt jag en sallad där som var 10 av 10. Alltså den var helt magisk. Så att den beställde jag. Men jag fick ett samtal från Bring. Att de är här med vårt bord om cirka 20-30 minuter. Så att Carl åkte för att hämta maten, så att jag är kvar hemma utifall att
De kommer tidigare. Så jag får sitta här och spana genom fönstret. För att nu har inte jag min mobil, för att Carl tog den. För att våran order på mat var på min mobil. Ja, nu ska jag sätta mig här vid mitt kontor. Så att jag kan hålla koll. Utifrån att de kommer med paketet. Hur spännande. Och vi håller också på att boka, ja, ni behöver inte se det, boka spa. För att det var vid Karls födelsedag förra året så fick vi ett presentkort på spa som vi inte använt än. Men nu tänkte vi att vi ska använda det för att den 19 augusti så är det våran, alltså så här, årsdag för förlovningen. Så att då ska vi boka spa då. Det ska bli supermysigt och det är ett spa på Österlen. Det är inte Ystad Saltsjöbad, för det har vi varit. Men det är ett annat som, vad heter det? Gästis typ. Ja, supermysigt. Nej men alltså, titta på detta. Förstår ni nu vad jag pratar om eller? Och vårt bord har också kommit. Carl har åkt till golfen nu och jag har Memphis idag. Och jag tänkte först såhär att jag får ju åka dit på kvällen typ. Men grejen är att det ska vara lika varmt ända till typ 23. Så att det spelar egentligen ingen roll. Det är bara att ta sig dit helt enkelt. Varmt kommer det vara oavsett. Jag har kommit till stallet nu och har fixat honom. Sitter nu och skrittat fram honom. Jag har tagit fram sockerbryt där och där. Så bara lågt för att det är så himla varmt. Så att det är inte på tal att hoppa högre. Men ändå liksom en liten övning som vi ska göra helt enkelt. Det är rätt trevligt att vara här vid den här tiden. För att det är bara jag. Så då har jag ju paddocken för mig själv. Jag har med mig vattnet upp här. För att alltså, det är så sinnessjukt varmt. Så vi får se hur länge vi kommer orka detta. För alltså det är så har röken och munnen. Verkligen. Men det ska bli kul att skutta lite grann över de här små gulliga sockerbitarna. Alltså ser ni hur svettig han är? Kolla! Och till och med att han har blivit vit här och skum liksom. Svett. Du har varit så duktig då va? Kolla. Här kommer det behövas en dusch. Jag ska ta och låta honom äta lite blad. Han är faktiskt varit så duktig. Jag ska plocka undan sockerbitarna och så. Och sen ber vi oss mot stallet och duschar av den här grabben. På vägen hem så ska jag stanna på Prim och hämta upp ett paket. Ja, jag ska hämta ett paket och så ska jag köpa en Sprite. Vad gott alltså, en kall Sprite. Och så ska jag köpa någon glass eller någonting. För att alltså, när det är så varmt, alltså man känner verkligen hur man har ont i huvudet och blodsockret sjunker verkligen. Så jag behöver snabbt lite socker känner jag. Så att en Sprite och en glass blir ju verkligen perfekt. Men när jag är i stallet och det är så varmt, då har jag verkligen bara med mig vatten och bara klunkar vatten. Jag dricker typ 2 stycken flaskor när jag är här. För det är så viktigt att dricka vatten, för det är det. Så nu har jag druckit 2 vattenflaskor, men ändå har jag ont i huvudet. Så det säger ju en hel del. Och speciellt när man svettas ur. Ja, man behöver fylla på med
vätska då liksom. Men, du ska få komma ut i hagen nu, Memphis. Det här är bra grejer. Alltså vad gulligt, pojken har inte rört sig i fläcken sen jag lämnade hemmet. Va? Du tyckte om att den stod här, va? Alltså de gillar verkligen att ligga högt och sova, de här. Alltså ragdolls. Så det här tyckte du var gussigt ju. Vad gulligt. Jag ska ta och öppna lite fönster igen, för jag stängde dem innan jag åkte förut. Jag har nu både startat igång en tvätt och jag har duschat. Och vad härligt det var. När jag tar av mig hjälmen efter att jag ridit, alltså det ser ut som att jag är nyduschad i håret. Så svettig jag är. Alltså det är helt sinnessjukt. Ja, du håller med. Så det var jätteskönt att få duscha bort svetten. Nu under sommaren så är det verkligen, alltså superviktigt tycker jag, att ta hand om sitt hår extra mycket. I och med solen som verkligen kan förstöra håret. Och speciellt jag som har liksom väldigt ljust blekt hår måste vara extra försiktig. Så därför tänkte jag att i beskrivningen så länkar jag till mina favoritschampo, balsam, hårinpackning och värmeskydd. För jag har två schampon jag skiftar mellan och två hårinpackningar jag skiftar mellan, två balsam jag skiftar mellan. Jag brukar typ köra varannan tvätt med dem. För ena är mer för liksom blekt hår och det andra är liksom egentligen för vilket hår som helst, men det är väldigt så här mjukgörande och återfuktande och sådär. Och nu liksom så här under sommaren så blir man ju väldigt så här svettig i håret och man känner kanske att man gärna vill duscha varje dag och tvätta håret. Men det är ju inte så här superbra för håret att schamponera det varje dag. Så att därför vill jag tipsa er om att bara ta och duscha av kroppen och håret med vatten. För det hjälper faktiskt mer än vad man tror. Så det brukar jag göra typ så här. Ja, har jag varit ute på stranden och ska duscha av mig, då sköljer jag håret så, men inte ta shampoo då. Och så istället för att använda shampoo den gången så lägger jag i en hårinpackning som återfuktar, mjukgör, stärker håret liksom. Är en bra hårinpackning liksom. Och sen så efter jag har duschat så, alltså det här, I can't stress this enough. Värmeskydd. Alltså jag öser i värmeskydd direkt, alltså när jag har liksom handdukstorkat hår. Även om jag inte ska styla håret eller någonting med en hårfön eller locka eller någonting, så ändå i med värmeskydd efter jag duschat. Så att jag har värmeskydd för dagen efter när man är ute i solen och sådär. Likaså som att ni har en vana med att varje gång efter ni har duschat ta hårolja, ta också värmeskydd och gör det till en vana. Och sen så också ett tips. När jag är ute i solen och ska sola, då brukar jag typ ta med någon skjorta eller någon sjal eller alltså något sånt där som man kan lägga över håret eller typ en del av handduken för att inte liksom, ja, att det vistas för länge i solen helt onödigt liksom. Och på den här en massa 100 pund mindre så hade det nog blivit att jag behövt sitta här ett tag nu och fylla i. Carlis är hemma. Ja, vad tänkte du säga? Jag är hemma. Och det innebär någon sax. Ja, att vi ska öppna bordet. Pojkar, ni som älskar Alfons, du älskar ju dina lådor. Vad är du? Alfons unicorn. Oj. Satt. Jättestor låda. Oj, så härligt. Du också. Nej men ass. Vi har svalkat av oss på balkongen för det blir så himla varmt. Men här har vi bordet. Det ska bli jättekul att se hur det ser ut i dagsljus. Så ska jag ta och dra igång en popcornmaskin.
Och så ska vi kolla på ett program som jag hittade idag på SVT Play. Det är första avsnittet som har släppts. Det heter Vi eller aldrig. Jag vet inte, det verkar vara något så här nytt reality-program om par. Hur vet man om ens partner är den man vill gå genom livet med? Jag ska nu ta och borsta tänder för att gå och lägga mig. Jag är svintrött. Ta så upp gärna och gilla videon om ni tyckte om den. Glöm inte att prenumerera så att ni inte missar när jag lägger upp något nytt. Så får ni ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!